Ja, hejsan allihopa. Idag ska jag spela på munspel och sen har jag takten inställd på keyboarden. Och det här är ett helt annat munspel. Så vi sätter väl fart och gillar ni det så sätt gärna tummen upp. Skriv gärna kommentarer både på Youtube och Facebook. Ha en trevlig fortsatt dag och kväll. Tack så mycket.